Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Ja, okej. Dagens video är i samarbete med Always. Det här är del 2 av den första videon jag la upp. Jag kan länka den här nere eller slänga in ett kort där. Ja, jag slänger upp ett kort där om ni har missat den videon jag pratar om. Och idag så ska jag utsätta mig för någonting som jag tycker är sjukt jobbigt. Som jag inte ska vara rädd för att misslyckas med. Som jag har gjort i många, många år innan. Och det är att jag idag ska stå på en scen framför massvis med människor. Och hålla i en föreläsning. Och jag vet inte om ni vet. Men jag har sjuk scenskräck och jag har sjuk prestationsångest. Så det här är vad jag ska utsätta mig för idag. Jag ska till Norra Real alldeles strax. Och hålla i en föreläsning för hela skolan. Så jag vet inte om alla kommer, men hela skolan är inbjuden och alla får komma. Så jag och två till som är här på Splay ska gå tillsammans. Och så ska jag hålla i föreläsning. Åh gud, jag har så ångest. Eller jag har inte ångest, men jag bara, jag tycker det är jättejobbigt för att jag vill bara att det ska vara över. För att jag sätter sån jävla press på mig själv och jag tycker att det är typ pressen på mig själv som gör att jag tycker att det är så himla jobbigt. Och typ att stå på en scen. Och att jag ska vara så skakig på rösten. Eller att jag typ ska få tunghäft och inte vet vad jag ska säga. Eller, Så att den här videon är för att ni ska få se när jag gör det här. Ni kommer inte få se så mycket av föreläsningen. För att det är inte en del av den här videon. Men sen kommer ni få vara med efteråt. Och mina tankar. Oh my god. Det känns som att det kommer gå på typ 10 minuter när man ser så här. Men i framtiden, om det blir fler föreläsningar, så kommer jag nog göra en PowerPoint-presentation. Det är nog lite roligare att lyssna på då. Det är så himla nära nu. Nu ska vi gå. 5 minuter kommer taxi. Vi kör taxi. Okej, taxi. Rain is the least of my problems right now. Skrattar du åt mig? Ja. Åh, jag skulle hellre bara sitta jämt mig på en toys. Men fan, det är så jävla bra. Alltså jag tänk på en sak så här, alltså bara lite man utmanar sig själv. Tänk så här, mina veckor, vad gör jag egentligen där jag verkligen är pirrig i magen? Alltså måste jag göra mer såna saker. Den känslan är man inte med om så ofta. Nej. Det är faktiskt sant. Alltså typ så här, man går inte på dejt för man tycker att det kanske blir pinsamt eller dålig stämning. Men de är i alla fall gått på en dejt typ. Exakt. Då har man den erfarenheten rikare. Eller håller en föreläsning. Alla rädslor. Det bästa är ju bara att utmana sig själv och göra det. Men det är någonstans att man ska bara så embrace att man har liksom en så här pirrig känsla i kroppen. Att det är något fint. Att det är så här, fan, nu lever jag. Jag liksom, att leva är att känna. Att man har olika känslor liksom. Faktiskt är det hjälpte lite. Det var... Alltså jag vill typ ha er mitt framför mig så jag kan ta ögonkontakt med dem jag känner. Ska vi så trycka ett tag medan folk kommer in och ska vi stå här och bara... Alltså stressmage. Ja, det är ju ett bra typ i valet. Längre ifrån. Okej. Okay. Jag måste skaka av mig nerverna. Det är roligt, det är verkligen en sån liten grej för en normal människa, men det här är... Det känns verkligen i hela kroppen. Det var som du sa, nu känner jag verkligen att jag lever. Men det är inte så här skön känsla att jag lever, utan det är så här, jag lever bara. Men har jag kommit så här långt, då kan jag lika gärna bara keep going like a girl. No pun intended. Or pun intended. Jag vet inte. Nej, gå in. Tack.
jag antar att de flesta vet vem jag är eftersom ni är här frivilligt. Så det var kul att så många kom när det inte är obligatorisk närvaro. Den här föreläsningen idag, jag vet inte om ni följer elevkårens Instagram, men jag hade samarbete med Always. Och min utmaning med Always är att jag ska utmana mig för någonting som är läskigt eller jobbigt eller obehagligt. Och jag har sjuk scenskräck, så det är en utmaning för mig att vara här idag. Men jag är jättetaggad och jag hoppas att ni kan vara med så länge som möjligt. Välkomna in! Så även om man har full människor runt omkring sig, var din egna coach, var din egna bästa vän. Och se till att omringa dig med de människorna som kommer lyfta dig och som kommer få dig att känna dig som ditt allra bästa jag. Tack snälla! Sara, hur känns det? Jag fick blommor! You did it! Alltså det är så sjukt, för det roliga är att nervositeten släppte helt när jag var igång. Alltså det var helt borta. Och sen så fort jag bara, men gud, jag är typ klar. Och så bara, hur fan avslutar jag det? Och då var det helt så skakig. Så bara, tack då! Okej. Nej, alltså jag är fortfarande så efterskalv. Alltså det var ändå så här, det var mycket mer än vad jag trodde att det skulle vara. Och det var så mycket mer killar än vad jag trodde att det skulle vara. Det tror jag verkligen inte. Keep going, hörni. Åh, jag gjorde det! Alltså, om det är någonting du tänker på att du vill göra, gör det bara! Nu har det gått en stund och jag har hunnit smälta att jag har hållit mitt livs första föreläsning. Och jag vill bara tacka Norreal som tog emot mig fastän jag var väldigt nervös och ganska oförberedd på egentligen hur man ska hålla en föreläsning. Men jag tyckte att för att vara första gången så är jag jättenöjd. Och tack snälla för de här fina blommorna. Tack Always för att ni har pushat mig till att våga göra någonting som jag jättegärna velat göra så länge men inte vågat. Tack till Karo och Annie som var mitt moral support idag. Alltså det låter som att jag har hållit Oscarstal, men det här är verkligen stort för mig. Tack för att ni hela tiden supportar mig och finns där. Och jag hoppas verkligen att det här har fått någon av er att våga ta en chansning och ge sig ut och göra någonting man kanske vanligtvis inte vågar göra. Eller ni kanske bara behövde en extra liten knuff för att bara, nu ska jag göra det här. Och så gör ni det. Och tro mig när jag säger att det är verkligen värt det i slutändan. Det var några saker jag kanske hade velat ändra på, men jag är fortfarande så nöjd att jag faktiskt gjorde det. Ja, jag är jättenöjd med min insats. Och jag hoppas verkligen att ni vill göra saker som ni kanske inte vågar göra efter ni har sett den här videon. Glöm inte att kolla på Antonia, Klara och Margot som också är med i den här kampanjen. Jag kan länka deras kanaler ner i beskrivningen. Jag tycker alla de är skitcoola och alla har gjort saker som verkligen, jag är så imponerad av allihopa som har vågat göra någonting som de har tyckt varit lite läskigt kanske. Tack för att ni har kollat, hörni. Vi ses igen i nästa video. I love you. Bye.